Hej, mitt namn är Mette Bengtsson och jag jobbar som pinkförsäljare på Lantmännen. Våra smågrisar har utvecklats enormt avelsmässigt de senaste åren och vi behöver uppdatera våra smågrisfoder för att möta deras högre krav. Vi har dessutom fler råvaror som vi gärna vill ha in i foderna, till exempel aminosyran leucin. Våra smågrisfoder håller en hög prestanda med fler rena aminosyror som gör att vi kan ha ett foder som ger hög tillväxt utan att belasta smågrisen eller miljön med proteinöverskott. Vi har höga nivåer av vitaminer och mineraler som hjälper grisen att må bra. Med vårt breda sortiment finns flera valmöjligheter både före, under och efter avvändningen. Det gör att vi kan erbjuda bra lösningar oavsett era förutsättningar på gård. Läs mer på länken eller kontakta din pinkförsäljare redan idag.